Ja, jag ska ha hans ull också. Ah, så svår mark. Yeah! Känns som jag hoppar glatt till honom för att ta hans ull. De bara flög av. Verkligen, flög upp i luften. Nej! Bort. Jag tror han skulle jaga mig. Att han ville få tillbaka sin ull. Här har vi en grotta. Som leder ut, utomhus igen. Det såg inte ut som någon grotta precis, men ja. Undrar om jag ska ta ner det där berget också på sidan, alltså jämna, gör det lite snyggare för det är så rakt och ja. Let's jump. Här är mitt hus. Klarar hoppet. Frågan om vi dör kanske. Ja, vi kanske borde ta lugnt. Ja, men jag vet att jag har pork chops, eller om jag hade det. Jag hade inte det. Aj då. Kol har vi gott om i alla fall. Vi kanske borde gå ut och slakta en gris också. Där var det ko däremot. En kyckling vill vi inte ha. Vill ha bläck däremot. Oj! Det var ganska många faktiskt. En bläckbit. Yes. Och ännu en. Den sista. Fem. Ja, det är helt okej. Men jag behöver gris. Grisar. Det där är fem. Fyra kor. Hur retar ni? Skrattretar ni inte det när man försöker hitta en gris? Ja, någon gång så löser det sig säkert. Det är det till får? Vi kan nog behöva allt, alla möjliga djur nu, faktiskt. Får, ull behöver vi. Och griskött. Det kan vi själva säga att vi behöver det ganska mycket. Ja, tre. Mä. Här har vi kol. Ja, gris. Pigg. En liten bit alltså. Fjäder behöver vi inte. Han är ledsen för han har förlorat sin ull. Ja, kommer aldrig ta slut. Ja, bara vi har en kolgruva så är det jättebra. Han ska inte tro att han kan skrämma mig. Nej. Du kan inte skrämma mig, ser du. Det var till får bort också. Ska bara hugga klart det här. We want coal. Kanske ska mjölka en ko också. Det är bara att jag har ingen hink. Jag ser det inte som något nödvändigt ändå att ja, alltså mjölk som någon nödvändig produkt eller någonting. Nej, det gör jag faktiskt inte. Och det här var en klurig backe att komma upp för. Så. Tre kor. Här, om vi hoppar ner här så dör vi ju. Daj. Läskigt. Nej, du får inte gå in i mitt hus. Vad tror du? Tror att jag vill ha kor i mitt hus, eller? Ja, bra. Stänger ju dörren här. Så det inte kommer in någonting. Något ohyfsat som vi inte vill ha. Kan färga lite ull. Då är det att jag föll.
Men kan ni vara tysta eller måste jag gå ut och slå er? Ja. Oj, jäklar vad det flög. Jag tycker verkligen att... vad fick jag någonstans då? Jag kanske inte fick den. Leather. Där, att det ser ut som kycklingar. En grillad kyckling. Här var en till. Den sista. Det blev natt också så vi måste in och söka skydd. Jag har 5 kycklingar. Det är gott. Det är mycket mat, det vill säga. Och close the door. Jag borde ha en sån här träpinne så man kan liksom låsa dörren så här ifall någon skulle försöka ta sig in. Ej, kyckling där ute. Och så tar den. Så. Glas har vi ganska gott om. Nu kan vi grilla en pork chop. Jag kan inte vänta. Kan inte vänta. Jag vill ha den. Yes. Ah. Det där är grejer. Vi har inte så mycket. Vi har inte så mycket av det vi behöver. Vi behöver väldigt mycket trä. Jag har inget trä. Jo, jag har ju alltså... Visserligen så har jag sånt trä. Men det är fel trä. Så jag skulle lika gärna kunna göra hur mycket plankor som helst av det här. Och det har kommit ut ganska mycket såna här avsnitt, single player, Minecraft, och andra avsnitt nu på, eller väldigt mycket, det har kommit ut 3 avsnitt på de 3 senaste dagarna eller någonting. Och jag ska försöka få lite 90GQ online blablabla, avsnitt också. Kolla vad kol vi har. Över ett stack. Det är bra. Det är väldigt bra. Vi kan göra lite... Vi kan skippa... Det kommer ju se ut så här. Vänta, vi gör så här. Nej, så kommer det inte alls bli. Kommer på. Nej, vi behöver... Jag har inte sängen där inne. Nej, vi kan ju lika gärna göra en ny säng. Alltså varför? Den borde egentligen vara vit och svart, men sängen borde vara den färgen, men den vill inte vara det. Och jag kommer ju dö ifall jag sover. Och så täppa igen det här. Är det så att jag måste täppa igen det där också? Den lilla springande. Det får vi se. Jag tänkte sova. Tänk att det alltid ska vara svårt att krypa ner i mina sängar. Så, svärdet. Nej, bra. Det fixade sig. Fick jag 4 ull? Man får alltså lite mer när man rakar på dem. Eller klipper av deras ull. Är en creeper borta? Nej, vi ska inte förstöra den vackra naturen på grund av creepen, utan vi ska bygga. Vi ska hugga lite trä. Vi måste hugga trä. Och jag vill ha ner den här. Stiligt. Verkligen stiligt med en säng flygande i luften. Den skulle inte jag våga sova i faktiskt. Jump. Yeah. Jag vill inte ge mig på de där träden, och det har jag sagt 1000 gånger förut, så jag gör det igen.
Oj, en creeper. Kom hit då. En TNT power. En till creeper. Jag vill ha lite mer TNT power av dig. Kom hit då. Kom då, lilla gröna sak. Fick vi någonting? Yes, vi har 5. What? Boom. Sånt här kan man råka ut för när man... oj, där slår jag till mikrofonen. Sånt här kan man råka ut för när man heter jag. När man är jag. Precis har dödat en creeper och tagit allting, så kommer en till creeper och spränger sönder den. Det är bra. Här ligger lite grejer. Ja, jag blir helt stel när jag hör det där djuret komma liksom. Hoppas inte sprängde bort någonting av mina grejer. Alla mina TNT power kvar i alla fall. Mina ben, så. Och alla mina sådana saker. Jag kan laga igen det här hålet faktiskt när vi ändå är här och håller på. Ingen till, va? Jag blir rädd. Men nu fick vi fullt HP i alla fall, så nu behöver vi inga grisar. Tack så mycket, creeper. Och till nästa avsnitt så kommer jag hugga massa trä. Så vi kan bygga upp det där huset lite. Det där huset lite. Så. Jag kommer avsluta här. Så vi ses. Hej då!